säga så? I den här podden så diskuterar vi ord och uttryck som när man säger dem får en att känna så här, får man säga så? Och idag så kommer vi diskutera ord och fraser som transpersoner kan få höra. I studion så har vi Love, Lola och Simon. Välkomna. Tack så mycket. Kan du inte berätta lite, vilka är ni? Jag heter Love, är 19 år och kommer från Linköping. Ja, jag heter Lola, 24 år och kommer från Lilla Gnesta. Jag heter Simon, jag är 23 år och jag bor i Göteborg. Tack, men vad kul att ni är här. Hur känns det? Det känns bra faktiskt. Ja. Lite nervöst. Ja. Men jag tänkte prata lite om processen i transvården kan ju ta tid. Skulle ni hålla med om det? Ja, alltså för lång tid. Och det är väl nästan värre nu idag. Med alltså väntetid och allting. Så, ja. Skulle vi berätta, vad är ni i processen? Eller? Jag ska titta på er andra. Nej, men det känns så fel att säga. Jag är klar. Nej, men jag har liksom gjort min underlivskirurgi och jag har kört på hormoner nu i flera år. Så ja, nej, men jag lever mitt liv så jag vill leva nu liksom. Och det känns så jäkla bra liksom, att känna sig fri i sin kropp. Och det är liksom första gången nu idag jag kan titta mig själv i spegeln och bara alltså, wow, jag är faktiskt fin, jag är vacker och så inte känna någon så här dysfori liksom, att så här, shit, jag vill liksom bara riva av mig all hud jag har på kroppen. Så ja. Love, du då? Ja, man kan väl säga att jag är lite mitt uppe i det just nu. Lite innan valet eller kvalet typ. Om jag klassificeras eller inte. Ja. Hur är det för dig, Simon? Ja, men jag och Lola är väl lite på samma plats. Jag gjorde det jag ville göra för många år sedan och nu lever jag bara ett vanligt liv. Ja, så jäkla skönt. Visst. Ja. You're in for a treat. Yeah, verkligen. Men du då, Love, som berättat så här, vi får vänta och se. Ifall du skulle, vad sa du, klassificeras om att du får och är... Godkännas typ. Ja, vad menar du med det? Att man får diagnosen könsdysfori. Ja. Men hur går det till? Alltså Man träffar ju en psykolog, tror jag att det är, va? Ja, du träffar både psykolog, socionom, läkare, psykiater. Ja, Det är allt gott och blandat liksom. får man göra det allt på en dag? Eller Nej. Nej. Det tar också en tid. Ja, det gör ju det. Det tar flera år. Och bara att liksom få sitt första samtal tar ju väldigt lång tid liksom. Så, ja. Hur känner du, Love? Har du fått det här första samtalet? Eller? Ja, det har jag. Wow. Ja. Jag väntar på läkarbeslutet nu. Vad spännande. Men hur lång tid har du fått något så här lång tid kommer det ta, eller? Vi vet. Innan corona sa de 5 år. Men det blev till 8 år sedan, så nu vet jag inte Jävlar. riktigt. Men gud, är det så många år? Att det är liksom 5 år till 8 år? Jag trodde ändå att det var så här, okej, ett år. Det har väl varit det en gång i tiden, men det finns ju jättelite resurser i transvården. Så att det... Är du spänd då, Love, på det? Eller har du lite så... Eller hur var din process? De här samtalen. Eftersom det inte finns så mycket hjälp så fick man ju söka reda på det själv. Så man är väl förberedd. Men får jag fråga, hur sökte du hjälp? Var det så att du satt och googlade eller liksom? Innan covid fanns det ett Ja. team på vår sjukhus. Bla bla bla. Okej. Gud vad bra. Men det var kö på det också. Ja. Kommer ni ihåg något ögonblick när ni insåg att ni var födda i fel kropp? Ja. Alltså jag var ju väldigt ung när jag insåg det här. Jag kanske var runt 11-12. Och puberteten kom och jag bara, alltså jag får hår på mig, vad är det här? Ja, alltså. Men alltså, de pratade ju inte så mycket om det här på skolan när jag gick. Alltså jag gick i kristet dagis och kristen skola, så det var ju väldigt religiöst. Och de pratade väldigt sällan om just HBTQ. Det var väl någon gång de bara, det är det här. Och jag bara, okej, typ. En mening och så vidare. Ja, men typ. Men jag minns klart och tydligt att jag var i badrummet, så jag var så här, jag kände mig äcklad av allt hår och jag blev så här, gud, det här stämmer inte. Jag är i fel kropp liksom. Allt bara krockade så ofantligt mycket med mig, och redan där då så kände jag den här könsdysforin.
Men man är ju så ung så man hade inte något ord att kunna sätta sin känsla på också. Och jag minns att jag satt vid datorn så här och googlade upp så här, född i fel kropp, hjälp mig. För jag trodde att jag var helt kokoloko för att ingen pratar ju om det här liksom. Men du kände känslan, jag är i fel kropp? Alltså Ja, att du, det var verkligen... Du formulerade det så liksom? Ja, till dig själv. det var verkligen så tydligt att det här är fel kropp liksom. Och så skrev jag det på Google att så här, är född i fel kropp, hjälp mig liksom. Och då dök det upp andra transpersoner och så jag bara, okej gud vad skönt, jag är inte ensam i det här. Men just att komma ut som trans tog kanske 4 år för mig. Så jag höll det lite hemligt och för mig själv. Men jag har också alltid uttryckt mig alltså feminint och så. Love, har du något sånt ögonblick? Ja, det var väl i skolan. När de pratade om såna här blommor och bin. Men du fick, vill du berätta? Alltså, du var i en lektion eller hur? Ja, jag tror det var ungdomsmottagningen som hade kommit till skolan. Och pratade om könsidentitet. Och då var det som att en helt ny värld öppnades. Typ. Men så du lärde dig i skolan? Eller det var där jag fick reda på det först. Vad det var för något. Och vad var det så här, men gud det här är jag, eller vad var det som... Men det var så många saker som stämde överens med det, hur jag kände, men som jag inte kunde uttrycka eller sätta ord på innan. Och vad var nästa steg där då för dig? Gick du också och googlade då, eller ställde du frågor där, eller hur? Nej, jag gick hem och började googla och söka och forska. Simon, hur var det? Men jag lärde mig nog väldigt mycket online, tror jag. Det var inte som att någon berättade för mig vad det var för något. Utan så här, det var nog att jag lite av en så slump kanske hittade liksom, så, typ andra transpersoner på internet och bara wow, man kan göra så. Liksom. Eller först tror jag att jag var väldigt skeptisk. Att så här, jag typ någon lite så äldre transman och bara det här är konstigt. Liksom så här. Och sen bara, jag kunde liksom inte direkt släppa tanken. Liksom. Det var nog en kväll när jag skulle gå och lägga mig. Det var som att något landade typ. Som var som att något landade i kroppen. Liksom, och bara uppenbarelse. Liksom. Lite så var det. Ja, för du berättade om att det var någon influencer, eller det var flera. Nej, eller det var typ, som senare blev min kompis, en person på... gud vad man var på internet och så. Men det var nog att jag kanske såg någon i min ålder som hade liksom bytt namn och identifierade sig som trans liksom. Och jag bara kunde på något sätt identifiera mig själv med det väldigt mycket. Så det var nog det som gjorde att att det landade i mig. Men då kör vi igång med några snabba ord. Jag kommer säga ett ord och ni får säga ja eller nej. Och det viktiga är att ni tänker att det personligen får man säga det här till er och inte då till alla personer i hela Sverige. Då kör vi igång! Får man säga trans? Ja. Får man säga transa? Nej. Får man säga transsexuell? Ja. Får man säga transvestit? Nej. Då tänker jag att vi kan diskutera det här lite. Trans, det får man säga. Ja. Varför då? Det är ändå alltså, en beskrivning på vad man är, eller vad man ska säga. Men trans liksom. Och transa var nej. Ja. Ja, det är stort nej för mig. Varför det då? Vad är skillnaden? Nej, men det har så negativt betoning på det. Alltså, det är ju ett skällsord mot transpersoner. Liksom. Någon skulle någon kalla mig för trans, och då är det så här, okej, jag tänker inte prata med dig. För att det är så respektlöst, för mig i alla fall. Och sen visst, det kanske är en annan sak om personen inte fattar att det är ett skällsord, men jag tror ändå att folk har begreppet att det är ett rätt så negativt laddat ord. Liksom. Håller ni med om det? Ja, alltså det är ju ett skällsord som inte är reclaimat riktigt. Yeah. Så ja, nej, jag skulle säga att det är en... Ja. Har ni fått höra det ordet? Ja. Love, kan inte du berätta? Det är väl fler gånger än en gång, men
Det som var värst var väl när jag var 14. Och jag hängde på en ungdomsgård. Och då kom det dit ett gäng med killar. Och började kalla mig henom och transa och kastade saker på mig. Och sånt. Gud vad jobbigt. Så jag har ju kopplat det ordet till något dåligt. Då. Men det var bara helt oprovocerat? Ja, de visste vem jag var, men vi kände inte varandra så. Nej. Och har ni någon sån story där ni har blivit kallade det? Liksom där, Ja, alltså det är väl... som visar på att det är ett skällsord, liksom, att folk använder det som ett skällsord. Nej, alltså jag hänger väl väldigt mycket på nätet och är online. Alltså jag spelar ju väldigt mycket så här, gaming girl. Och ibland så har man väl pratat öppet om att så här, jag är trans liksom. Och då är det så här fega troll bakom skärmen som är så här, men fucking tranny och transar så här. Okej, typ så här. Det känns så ofräscht och så omoget bara liksom. Och sen har man ju också hört det alltså ute bland folk såklart att så här, jaha, så är du en sån där trans eller? Och jag så här, ja, vad är problemet? Typ. Så, ja. Simon, har du? Ja, men typ, också så här, när jag var i yngre tonåren, det hängde också mycket online. Och då fick jag väl så, att någon skrev det anonymt typ. Men jag kanske tror generellt att det är ett ord som har använts mer mot alltså, transfeminina personer än tvärtom. Så jag skulle väl säga att så här, kanske många så, transmän är mer skonade från just det. Vad intressant ändå. Ja, eller jag vet inte, jag kan också ha helt fel. Men det är kanske min analys av det. Men Varför tror du att det är så? Jag vet faktiskt inte. Men det känns som att det har varit så i alla fall historiskt. Men, Jag tror du har rätt i det faktiskt. Ja, Men när du väl säger det så blir det så här, ja, faktiskt. Så, Ja, men Simon, du sa innan det är inte riktigt reclaimat än. nej. Men säger ni det ibland så här? Alltså försök, Nej. vill ni att det ordet ska bli reclaimat? Nej, alltså, jag känner inte. Nej, jag vet inte. Alltså jag känner inte att personligen att det är någonting som jag känner så något behov av att få använda liksom. Nej, inte jag heller faktiskt. Men, så är det typ ett ord som skulle bara kunna raderas? Jag tycker faktiskt det. Ja. Var transsexuell? Det är liksom den typ formella diagnosen du får om du lider av könsdysfori. Så att det är liksom en väldigt så medicinsk term egentligen. Precis. Det är ofta i så det vardagliga talet säger man ju transperson. Det jag kan tycka, alltså jag är lite så här språknörd och gillar att analysera ord, är just alltså transsexuell. Vi har ju homosexuell, bisexuell, pansexuell, alltså det är ju sexuella läggningar. Transsexuell, alltså för jag har upplevt att många kan koppla det till en sexuell läggning. Och då har det blivit så här, men det kanske är för att de har lagt till sexuell efter trans typ. Jag har inga problem med ordet i sig så, jag tycker inte det är ett negativt ord. Men jag fattar varför vissa kan koppla det till en läggning istället för en slags alltså, könsidentitet. Och vad är skillnaden? Könsidentitet är ju liksom, så kommer jag förklara, alltså Det har ju inget med din sexualitet. nej, precis. Det har inte med könet jag är attraherad av, utan det har ju med mig själv, vad jag känner mig som. Alltså, och jag känner mig som en kvinna. Liksom. Sexuell läggning är ju mer vad jag är attraherad av. Män, kvinnor, icke-binära eller Så det är just att, för transsexuell är ju inte en sexuell läggning. Men att det är just att ordet sexuell är med. Så då blir det som att, men vad tror man då? Eller liksom vad? Ja, nej, men det är väl det att folk blir så här, vadå, är du gay typ? Eller bi? Och jag blir så här, nej, alltså det har ingenting med min läggning att göra. Utan det har ju bara med mitt könsidentitet, för jag identifierar mig som liksom. Så, Får man inte den frågan om man säger till transperson? Alltså jag vet inte, jag skulle väl säga att ordet transsexuell används mindre och mindre och ersatts lite av transperson istället. Precis. Och det gör väl att kanske fler inte blandar ihop det lika mycket. Nästa ord var transvestit. Det sa Love, du sa nej. Lola sa nej. Simon, du sa ja. Jag anser att det är liksom en egen grej. Ofta, alltså transvestit är ett gammalt liksom, svenskt ord av termen crossdresser egentligen. Och det har ju ingenting med könsidentitet att göra, utan att man väljer att uttrycka sig, till exempel att
klä sig i till exempel feminina kläder om man identifierar sig som man eller vice versa. Så att det är ju ett ord det är transvestit. Som mer beskriver könsuttryck än könsidentitet. Men man får säga transvestit till dig? Nej, men jag skulle säga att det är inte ett ord som man så inte får säga överhuvudtaget. Men det är ett ord som är okej att säga om man vet vad man menar med det. Och ni sa nej, och vad menade ni? Ja, men det var lite som du var inne på. Det är ingenting jag är. Liksom. Jag är ingen drag queen eller så, utan jag är ju liksom real Lola typ, eller vad man ska säga. Och det är liksom ingen dress-up, utan jag är liksom en kvinna och jag är ingen, alltså det här är ingen mask typ, eller vad man ska säga, eller kostym, utan Det är den du är. Precis. Det är inte att du klär på dig något liksom. Nej, men precis. Får man fråga, har du ångrat dig någon gång? Ja. Ja. Simon funderar. Så här. Ja. Nej. Nej. Vill du börja då? Varför känner du nej? För att jag tycker att det är en ganska privat fråga att ställa till någon. Och jag tycker inte riktigt att det är så någon annans angelägenhet. Speciellt eftersom det har varit en så himla typ hård debatt just kring det i Sverige typ de senaste åren. Och alltså, det hela liksom, debatten kring transperson har typ handlat om att man kan ångra sig, vilket är jätteproblematiskt. Så jag tycker typ att det är en ganska privat fråga att ställa till någon. Men varför är den privat? För att jag tycker bara att inte att det angår någon annan vad jag har för liksom tankar kring min könsidentitet eller liksom just ånger eller så. Har du fått den frågan? Har jag det? Ja, det har jag nog. Hur reagerar du då? Eller liksom vad... Alltså, jag vet inte, jag har nog alltid tyckt att den frågan är ganska jobbig. Men om man skulle ställa den frågan till dig då, skulle du bli arg, ledsen eller bara så, nej men jag vill inte berätta det, eller? Jag skulle nog sucka lite. Alltså, men, jag skulle nog säga att det är inte relevant, eller så det angår inte dig. Lova, du sa ja. Varför sa du ja? Jag tänker väl att det är en valid fråga. För det är ett stort beslut. Och Varför? Vadå? man kan ångra sig liksom. Är det alltså, har du fått den frågan? Ja, Och hur brukar du svara på den? jag säger bara nej. Ja, eller alltså, jag menar, hur brukar du svara så här, jag vill inte prata om det, eller du svarar vad du känner där, alltså vad du känner, eller? Jag tar det väl lite med en klackspark där och då bara. Ja. Men du känner inte att det är så blir viktigt, eller liksom att du är så här, nej, det är ingen grej, eller? Inte så personligt för mig. Nej. För dig då, Lola? Alltså, folk har väl frågat mig så här, har du ångrat dig och så. Det är så här, nej, det har jag inte. Och det ligger väl också mycket nyfikenhet i det. Men alla är också så olika i hur mycket de vill lämna ut av sig själv och så. Jag som person är själv väldigt öppen för att jag vill ändå ge mycket kunskap. Men sen vissa dagar så känner jag så här, gud, för fan, jag orkar inte vara någon translärare och bara, så här är det. Utan ibland vill man bara få vara typ. Men det här just med att ångra sig, är det för att det är en så stor... För att det kanske man gör då och då. Eller liksom att säga, jag vet inte. Eller alltså, vilken människa som helst är ju vaknar upp varje dag och bara, vem är jag idag? Eller liksom, alltså, att man är lite så här, hur mår man? Vad är det liksom? Alltså att, vi är ju, en människa har ju så mycket inom sig och många känslor. Är det då att det är kan det vara viktigt att prata om att så här, det är okej att tveka ibland, eller att, det tycker jag är och inte bara så här, man är 100% säker, för jag kan tänka, hur kan man vara det hela tiden, eller liksom, förstår du vad jag menar? Ja, nej men liksom, jag tycker väl att det är viktigt att lyfta upp att det kan vara normalt att man känner att man tvekar lite och så. För det är väldigt stora grejer man går igenom. Alltså, man går igenom en till pubertet och vissa operationer är liksom, du kan ju inte gå tillbaka sen när du har gjort det här. Så det är helt okej att man känner så här, shit, vad håller jag på med typ? För det gjorde jag, alltså bara några veckor innan min operation. Även att jag har liksom längtat till flera år, så här, nu kör vi. Så satt jag där och bara, shit, alltså vill jag verkligen göra det här? Och kommer jag verkligen bli glad?
Men det är bara... Jag tror det är bara mänskligt att känna så inför stora saker. Man ska gå Men igenom. jag tänker det är alltså vad som helst. Alltså vad som helst det kan ju vara en stor, börja ett nytt jobb. Alltså det är en stor Precis. grej. Så, vill jag ens jobba? Alltså, så det är klart att om det handlar om en själv att det är ju stora beslut. Men kan det vara viktigt att prata om det då med andra? Eller har ni haft någon att prata med om de här besluten? Eller? Alltså, jag skulle vilja säga att typ, det kan vara ett ganska stort stigma just kring typ detrans eller vad liksom att ånger typ dels inom liksom communityt men också att så det blir mycket stigma för att typ mycket så liksom i debatten har väl liksom handlat kring att så man kan ångra sig. Det är så därför typ man inte så ska få ge transvård till ungdomar typ. Medan det är så mindre än 1% statistiskt sett som faktiskt ångrar könsbekräftande vård. Också speciellt tänker jag att alla vi är ganska unga och har nog tagit ganska stora liksom, livsbeslut medan vi fortfarande var väldigt unga. Och att det kan vara ganska jobbigt att liksom, kanske tänka på scenen att säga, gud, jag var ett barn när jag var tvungen att liksom, eller tvungen när jag tog sådana stora beslut. Liksom. Verkligen. Så att jag tror ändå att det är viktigt att kunna prata om det i liksom, ett tryggt rum där det inte är så mycket fördomar kring det. Liksom. Men är det en rädsla då att så här, man känner att man måste vara så här, jag måste visa utåt att jag är 100% säker. För annars om jag ens visar en tvivel då kanske inte ens jag får. Eller, alltså, ja, men eller? lite så är det skulle jag säga. Ja, eller vad menar du? Eller har du? Ja, men mycket är väl så här att typ man kanske hade svårt att bli tagen på allvar innan. Och att då var man så här, tvungen att visa att man var så här 100% säker på vad man ville eller sin sak. Eller så här, att man var kanske rädd för att man inte skulle få vård och man inte var liksom jättesäker på vad man ville. Eller liksom, och så är man så ung. Liksom, ja, också, precis. som du säger. Det måste, men vad skulle krävas där för omgivningen? Alltså att så här, att de ska behöva veta att det är okej typ att jag ska kunna uttrycka mig eller att så här, jag kanske inte vet riktigt eller hade ni någon sån om ni har känt någon gång eller så här, kunnat prata över 100% vad ni har känt med någon eller har ni suttit mycket inne med det själva? Jag har nog haft mycket inom mig för att jag vet inte, jag tycker nog att det finns så kan finnas ganska mycket skam kopplat till det typ att så att ha varit så himla säker på någonting och sen kanske man tvekar och det blir väldigt mycket så gud, vad ska jag göra nu liksom. Men ja, det kan säkert vara jätteolika. Ja, men precis. Ja, när jag har haft alltså, väldigt många att prata med kring det här liksom. Alltså, jag har väldigt sällan tvekat i just min process med det här liksom. Det var just bara några veckor innan operationen för att man blir nervös, man blir ju rädd. För det finns väldigt mycket risker med den här operationen också. Och då ville jag verkligen tänka så här, är det värt de här riskerna? Vilket det är för mig liksom. Och då var det så skönt för då har jag min bästa vän som min syster då, som också går igenom samma process som mig. Och då har jag pratat med henne och bara, du alltså, hur känner du kring det här? Vad tänker du om jag känner så här? Så då har jag haft henne att bolla med och det är väldigt skönt faktiskt. Men du Love som har varit så här, det är inte en sån privat fråga. Är det så, alltså, varför tänker du så? Alltså, jag vet inte riktigt men jag har inte varit så öppen med det. Eller pratat med någon om det för jag har känt den där skammen också. Vad är det för skam? Ja, men, att jag är, vad ska man säga, annorlunda. Och att det inte finns någon som känner som jag, fast det gör det ju. Men är det då mer att du blir så här, ja, whatever, what goes goes, eller liksom? Ja, lite så. Ja. Och hur har du hamnat där i att du kan känna så? Det är en stor fråga, men jag bara tänker det. Till slut blir man väl bara trött på allt och ja, vågar öppna sig eller vad man ska säga. Bara köra på liksom. Får man säga byta kön? Ja, jag får säga ja eller nej. Nej. Generellt nej. Nej. Jag skulle säga ja. Varför ja då? Indirekt är det väl det man gör. Men
vi som är transpersoner, eller i alla fall jag känner ju att jag är det könet som jag håller på att bli nu från början. Så det är inte att jag byter, utan att det är att jag blir den jag vill vara. Men ni som sa nej då? Alltså, Det är väl det är lite så stigmatiserat begrepp. Visst. Typ, att så här, har du bytt kön? ja, det låter så grovt. Ja, det Men låter så här, jag har bytt kön, du har bytt personlighet. Och det är så här, nej. Alltså, Ja, eller så här, jag tycker typ att det är lite tönt ibland man så här bäddar in de orden så himla mycket som man har gjort en könskorrigering. Ja, det är väl det jag har gjort. Men det är nog ett så här... jag är exakt Men likadan. jag kan ju också typ skämta med det uttrycket, bara så haha, jag bytt kön. Typ, om man ska så. Ja. Men jag skulle aldrig fråga det till någon. Det är väl ett lite så förlegat begrepp typ. Vad säger man nu då? Alltså ofta, det blir alltid så himla långa haranger av ord. Så här, om jag ska typ inom vården måste man komma ut hela tiden. Liksom. Då brukar jag säga att jag har gjort en könskorrigering. Och vad är könskorrigering då? Det är att jag har gjort medicinska korrigeringar med min kropp för att se ut eller höras som jag vill. Liksom. Men är det ett bättre ord då att säga än byta kön? För... Jag skulle säga det. Ja, för man, alltså innerst inne så är man ju alltså kvinna eller man eller whatever liksom. Så man byter ju inte ut sin själ till Satan som många tror. Oj, nu! Utan utan men som du var inne på, man korrigerar liksom det yttre för att det ska matcha sitt inre. Så Men brukar folk säga byta kön? Eller har någon sagt det till er? Ja, nej, jag är väldigt nära min frisör då. Vi kan ju prata om typ allt möjligt liksom. Och så hon säger bara, men hon bytte ju kön så här. Jag bara, hur menar du då? Typ, så, men det känns öppet att det känns väldigt skönt att hon och jag kan ha en öppen dialog och att hon blir så här, men det här är ett helt nytt ord, alltså korrigering. På min tid sa man ju så här. Så det ligger inget ont i just så här byta kön, utan det var bara som man sa på deras tid för att beskriva liksom en transperson. Men gud, jag har hört att så någon har frågat det om mig typ eller så här. Men gud, va? Så här, har de bytt kön? Till så typ någon i min klass liksom. Jag var så Men vad menar man då egentligen när man säger så här, byta kön? För att alltså, kön är ju könet. Precis. Men sen så har man ju könsorganet. Alltså, är det liksom det folk då menar så här, du har bytt könsorgan? Eller liksom, vad är det liksom? det var något nytt på bibblan. Alltså vadå, eller så här, alltså förstår du vad jag menar? Eller? Jag tror väl att folk kanske menar att så här, har du typ bytt namn eller så har du gjort någonting. Liksom. Nej, men för folk är väldigt nyfikna på vad man har mellan benen. Alltså det har jag varit med om väldigt mycket. De är så här, vad har du mellan benen? Alltså, har du en korv eller fish tackle typ? Gud, är det de frågar? Ja. Får man fråga, vad har du mellan benen egentligen? Nej. Nej. Ändå lite tvek, Love. Ja. Varför tvekar du? Man får väl fråga, men... Får man fråga dig? Ja. Dig? Ja, men du kanske inte alltid får ett svar. Nej. Precis. Ja, men för att det där har vi kommit in på lite då och då. Det är någonting som är jätteintressant för folk som inte är transpersoner, eller? Vadå? Varför är det så intressant? Men vad är det folk frågar? Eller har ni fått den frågan? Jättemånga gånger. Ja, det är så. Alltså, det är nästan så här daglig bas typ, jag möter det. Vad har du mellan benen? Det är så här, varför vill du veta det? Alltså, jag fattar ju om det är en person jag börjar dejta typ och man kanske ska bli mer intim med dem. Fine, fråga mig. Det är en helt annan grej. Men om typ Rickard 75 kommer och bara, vad har du mellan benen, lilla flicka? Typ, då blir det så här, varför vill du veta? Det känns lite så här perverst på ett sätt. Och nej. Vadå, vill du ligga eller? Eller hur? Ja. Men alla ni har fått den frågan ändå? Ja. Alltså jag blir så här, vem tror du att du är egentligen? Nej, men alltså,
Jag tycker det är ganska respektlöst att fråga det. Alltså, i alla fall till mig, för att det är så här mind your own business. Alltså, det är inte så att jag kommer ligga med dig. Det är inte så att vi har någon romantisk grej. Så nej, liksom. Det är inte så att jag går fram till en person och bara, vad har du mellan benen? Alltså, så här, Men i början var det väl en chock att få en sån fråga. För man går ju inte fram till vem som helst och frågar vad den har mellan benen. nej, eller hur? Alltså. Men nu är det väl lite mer att jag tar det på skämt. Och de får ett skämt tillbaka. Man får ju svara något så jättekul. Bara, Precis. har en traktor. Ja. Så, Ja, men det känns ju så liksom burdust. Alltså det känns hysteriskt att gå fram att fråga. Alltså jag bara tänker, Precis. undrar man inte så, gud, vad är det här för människor som frågar? Jo, men det är ju lite så. Och vissa har ju också frågat mig typ, hur har du sex? Gud. Och det är så här, kom så får du prova. Nej, men alltså, Jag tycker typ den frågan är jätterolig, för det får något som att transpersoner har sex med något så här jättemystiskt eller hur? hemligt sätt. Ja. Ja, men hur är dejtinglivet för er? Alla bara... Jag är i en relation. Ja. Hur träffades ni? Tinder. The classic stuff. Ja. Men Kom den här frågan upp då? Vad har du mellan benen egentligen? nej, för att han är respektfull. Men jag tänkte bara säga att så här, oavsett om den frågan skulle komma upp, man kanske kan fråga det på ett lite trevligare sätt än vad har du mellan benen. Jättebra, Alltså, så här, verkligen. Hur men skulle man ställa den frågan då? Typ i ett... jag vet inte, om man skulle typ, jag vet inte, berätta att man är trans, beroende på svar, så jag vet inte, har du genomgått någon typ kirurgi eller så här, hur, jag vet inte. Var lite trevlig. Eller hur? Ja, men så lite vett. Ja, men lite typ folkvett. Alltså, Men precis, man behöver kanske inte säga vad du menar benen egentligen. Alltså, Nej, det är så, nej. utan att det finns andra sätt att säga. Ja, men har du genomgått typ kirurgi eller Precis. finns det något annat? Hur långt så här, har du kommit i om processen? du är intresserad av mig som person, kanske inte där först du frågar mig. Liksom. Precis. Nej. Nej. Love, hur ser ditt dejting? Oh, la la. Well, Ja, du. det är lite färskt. Ja, spännande. Verkligen. Nej, alltså inte på det bra hållet. Nej. Ja. Men är det, alltså, kan det finnas så en rädsla som transperson hos er? Har ni haft en rädsla? Ja, gud, ja. Vad är det för rädsla? Att bli mördad. Men alltså, det låter väl Men gud, jättebrutalt. Men alltså det händer ju. Ja. Eller har, alltså så här, det utsätter ju dig för en risk genom att typ vara öppen med Precis. din transidentitet. Ja. Alltså, jag har ju typ löst det innan genom att så bara dejta andra transpersoner. Ja. Typ. Smart. Mycket så här, för det är väl, ja, då slipper man ju hela den biten. Det är nog en trygghet i det liksom. Ja. På det sättet. Ja. Men har du känt, Lova, att det känns lite nervöst att dejta? Eller tycker du bara, nej, jag vill inte? Eller är du nyfiken, känner du? Jag tycker det är lite läskigt. Ja. Den tjejen jag skrev med nyss, eller nyligen då, Ja. hon googlade ju upp mig. Nej. Och då fick hon ju reda på det den vägen. Så jag, kunde ju, jag God. fick inte chansen att berätta själv. Nej. Hur kändes det då? Det var väl det som var lite läskigt. Ja. Att jag blev påkommen. Men finns det några tips eller så här, hur man ska kunna typ... Tänk på säkerheten. Alltså, när du berättar vad, alltså, i offentligt rum eller något, eller bara vara i en trygg miljö så du inte blir utsatt. För att man vet aldrig. Alltså, det är inte så att kanske någon transperson som har kommit ut till den de har dejtat har tänkt att men den här personen kommer ta det bra, och sen blir hon liksom utslängd från 7:e våningen och dör liksom. Utan tänk på säkerheten, för Det är ju helt fruktansvärt att det är en grej som man måste behöva tänka på. Eller? Simon, du ser lite... Ja, fundersam det här är ut, eller? Ja, För dejting ska ju vara kul. precis, det ska ju det. Men är det någonting som
jag tror att allmänheten är medveten om att liksom, transpersoner måste gå runt och tänka jag ska inte bli mördad. Alltså, Nej, Nej, det tror jag inte. om jag liksom går på en dejt. Alltså att det är ju någonting. För jag bara reagerar på att ni alla, liksom 3 reagerar ju på att så här, det finns en fara. Liksom. Precis. Och att man måste behöva tänka på säkerheten. Ja, jag tror inte att många icke-trans tänker så. Liksom, att det är så svårt för dem att sätta sig in i det såklart. Men där har jag varit väldigt hård och strikt med mig själv just när det kommer till den biten med säkerheten och dating. För att man är ju livrädd liksom. Men du Lola sa att du alltid, eller har ni alla använt appar eller så? Ja. Alltså skriver du ut, sa du det? Att du skriver ut att så här, Nej, direkt så här, jag är transperson? Alltså, eller jag skriver inte det i min profil för att då kan jag också vara lite, jag är ju värsta övertänkaren för då kan jag vara rädd för att jag matchar med en transfob som sen blir så här, det här är ett offer, henne tar jag typ. Utan jag skriver med personen, pratar med dem och sen man känner av viben typ och då blir det så här, innan vi träffas på vår första dejt så är jag trans liksom. För jag har aldrig liksom gått på en första dejt och det har varit lite så här, den här personen känns lite så där, utan då har jag verkligen känt av personen en god tid innan jag ens går på första träffen liksom. Men har folk reagerat negativt eller positivt? Jag dejtade en person, han var helt okej med att jag var trans och så, men hans vänner runt omkring var så här, är du gay för du är med henne typ? Och då var jag så här, gud, jag kände att jag behöver ta med mig större handväska för att typ hide myself. Så. Men Simon, har du dejtat också? Ja, men jag har inte varit liksom, jag är inte särskilt öppen liksom från första början med att jag är trans för att det känns som att så jag tror ofta att kanske så folk har väldigt författade meningar eller och jag känner liksom att så här, men jag kan väl bara få leva ett typ normalt liv utan att behöva så berätta en sån egentligen för mig ganska privat del av mig själv till någon som jag inte känner ens liksom. Så det har väl så här, jag har tagit upp det om det har behövts tagit upp liksom. Men då efter att ni har träffats och sådär. Exakt. För att men så här, det är väl inte som att jag kräver något svar på typ den andras så jag vet inte, könsidentitet eller hur dens kropp ser ut eller liksom. Så jag vet inte, för mig har det bara varit en grej som inte känns så viktigt att den andra personen vet om från första början för att så här, det är en sak för mig att välja när jag vill att en person ska veta det liksom. Precis. Ja men typ hatbrott. Alltså är det en rädsla som finns? Jag har det ändå i baktanken att när man är på en hbtq-bar att så här, risken kan finnas typ. Men det är inte så att jag tänker konstant på det hela kvällen utan jag har kul, lalalala. Men det är just innan man går in till Charlesbaren att shit, vad händer liksom. Och sen det är så otroligt mycket hat just på internet mot andra transpersoner och jag tycker verkligen att man ska liksom stick together och liksom bara ta bort det här hatet liksom. Och även att jag själv inte får hatet ibland så blir jag så sårad och jag blir så chockad på ett sätt. Det är ändå så här 2024, snart 2025 att det liksom pågår fortfarande. Jag blir lite så här emotionell men alltså så här, det är ju så många transpersoner som blir så utsatta för misshandel och hot och så här liksom och det var Man blir besviken. men verkligen. Får man fråga, vilket namn föddes du med? Nej. Det handlar inte om mig. Visst, det är ett namn man har haft men det är inte den jag är idag. Eller liksom så att det är inte det som är i fokus direkt. Varför är du så privat? Det triggar upp liksom minnen av det förflutna liksom så. Och det kan vara rätt jobbiga och tuffa minnen liksom. Så ja. Är det en fråga ni har fått? Ja. Allihopa? Är det vanligt att få den frågan? Ja. Det tror jag ganska.
Vilka är det som frågar? Alla möjliga. Ja, verkligen. Ja. Ja. Men vadå random bara så? Alltså typ när de får reda på att man är trans så blir det så men vad hette du innan då? Typ. Det är så här, det vill inte riktigt gå in på liksom. Så. Men brukar ni berätta det? Eller är det så? Nej. Nej? Och varför inte? Alltså, jag vet inte, för mig har det också varit en väldigt så jobbig grej. Eller att det har varit så mycket typ, negativa associationer med det namnet. Liksom. Det har varit väldigt mycket typ, senaste året egentligen som jag har så typ, vågat ta det i min mun. Liksom, för att på något sätt så, jag vet inte, tänka på jag vet inte, min barndom. Liksom. Ja. Men jag tänker väl med att så här, jag vill kanske inte att folk ska förknippa mig med det. Eller att så här, jag vet inte, det är inte någonting som är relevant för någon annan att veta om. Liksom. Det kallas för dead name. Precis. Kan ni berätta om det uttrycket? Varför heter det dead name? Alltså, jag vet inte, det är väl så här ens döda namn. Men jag vet inte, jag tycker det också är lite så speciellt för att det får det låta som att så ens tidigare jag är dött. Typ. Precis. Vilket inte är. Jag tycker att så här, eller för mig har det varit en ganska viktig grej att så typ, jag vet inte, ha med sig alla ens liksom, delar av livet typ. Och att så här, Ja, men verkligen. jag är inte en annan person nu än när jag var barn. Liksom. Eller det är klart jag är på andra sätt. Ja, men det är fortfarande jag. Liksom. Även fast jag inte använder det namnet längre. Liksom. Men just namn kan ju ha en väldigt så stark koppling till ens identitet. Liksom, och kan ju vara för viktigt många att få lämna bakom sig. Liksom, eller att så, det blir ett starkt steg i att bli den man vill vara. Liksom. Ja, men jag tyckte, ni märkte det nu när jag ställde den här frågan. Att alla ni tre var väldigt allvarliga. Men jag bara, nej men alltså, det var inte så här. Men nej, men det säger man inte. Det verkar vara ändå väldigt, väldigt så stark grej. Och är det för att man tänker, vad är det som kommer upp i huvudet? Är det så det jobbiga tiden? Eller liksom att någon ska använda det här emot mig? Eller att någon ska börja kalla mig det? Alltså om man skulle berätta? Eller vad? Jag är inte så rädd för att de ska använda det emot mig eller sprida runt det. Utan alltså, snacka skit om ni vill. Liksom, så. I don't care om någon. Ja, men typ. Ja. Men för mig, det blir som ett hugget bröste typ. Och jag tänker liksom, på den här jobbiga tiden man har gått igenom. Liksom. Och visst, det är ju viktigt att tänka på vad man har gått igenom. För det är en väldigt stor grej. Och hur stark man är i det. Liksom, för att det är ingen lätt match. Liksom. Men jag vill liksom inte tänka konstant på det här jobbiga. Liksom, utan man är ju här för att leva ett glatt, positivt liv. Liksom. Så, Men har ni någon eller några i er omgivning som säger fel namn till er? Gud, det hände för typ inte så länge sedan. Oj, alltså, typ, jag tror det var min mamma som så här råkade säga det. Och vi båda tittade på varandra och bara, vad fan hände där? liksom, så här, jag bytte namn för 10 år sedan. liksom. Alla bara, men gud, vad fan var det där? Liksom. Men annars, nej. Kul att hon själv blev så chockad. Ja. Ja. Men ibland föräldrar, alltså, de alltså, blandar ihop mig och min syrras namn hela tiden. Så det kan bli. Så jag tror också att så här, det är frågan för varför det är en så liksom, typ allvarlig grej. Är nog för att så det, för många var nog det, eller jag vet många som har haft det typ jobbigt med det i början, att så här, många kanske använder ens gamla namn emot den som ett väldigt tydligt statement med att man inte är respekterad typ. Eller som ett så här, att inte bli sedd som den man är. Liksom. Har du någon i din omgivning som kan liksom säga fel namn eller så? Morfar och mormor. Men de rättar sig själva. Så. Men de vet ju. Det är bara att de glömmer. Ja, precis. Dåligt minne. Dåligt minne. Ja, det var gammal. Och, men då har jag också typ så här, min mor och mor säger också så, typ lilla gumman till mig en gång ibland. Jag var så här, okej. Jag liksom... Jag orkar liksom inte riktigt bry mig om det för att jag vet att hon inte menar något illa. Nej, precis. Det bara slinker förbi. Ja, bara en sista fråga för sig. Med era namn ni har idag, är det ni själva som har valt? Ja. Är det tycker jag var härligt att man får välja själv. Visst. Sin egna namn liksom. Ibland kan man säga att jag inte valt något snyggare. Eller
får man fråga, är du en transperson? Ja. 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 Varför det? Jag skulle väl också säga att det beror kanske lite på hur du frågar det. Om du också så bara, är du trans eller? Det är väl lite som att fråga så här, är du bög typ? Men det är väl liksom så. Säg, om du undrar det för att så här, du kanske, jag vet inte, är nyfiken på vem jag är eller liksom. Då skulle jag säga, ja men sure, fråga det. Men sen är det väl upp till mig att avgöra hur mycket jag vill dela med mig av liksom. Men hur känns det att få den frågan? Typ jag har nästan bara tjejkompisar och då blir det ofta så här att de kanske pratar om någonting som är, jag vet inte om typ mens eller så här, och sånt. Och så här, råkar man typ försäga sig bara, gud jag vet. Så här, och de bara, just det. Och så här. Men så det är klart att så här, typ jag har fått liksom säga det en gång för att så här, jag vet inte, någon ska fatta vad man pratar om och inte tror att man är en så bara feministkille som tror att de vet allt om tjejer typ. Så jättepåläst. Ja, exakt. Jag vet faktiskt hur det är. Men inte annars. Det är ingenting jag säger om det liksom inte har med saken att göra. Typ. Men hur har de reagerat? Sen för dig Love, hur reagerade dina kompisar? Ja, de satt tysta några minuter. Jag tror de tog in det, men de tog det ändå bra. Gud, jobbigt med tystnad kanske. Ja. Vill säga. Men säg något annat. Exakt. Sitter där bak i processer. Ja, precis. Ja. Frågade de något eller så? Nej, de bara fortsatte samtalet sen. Hur kändes det? Skönt att de inte gjorde en stor grej av det, men samtidigt så är det väl vanligt att man kanske har frågor. Typ, reagerade du på att de inte ställde några frågor? Ja, typ. Ja, det var så. För att man är så van vid att få frågor. Ja, men var det skönt eller var det Ja. att de inte gjorde det? Eller ställde frågor? Och så blev det bara... För du blev kanske mer chockad då, eller? Ja. Att de inte... Ska ni inte fråga mig någonting? Ja, man är så van. Man bara, hallå? Så bara, nej, okej, skönt. Ja, det var ingen grej. Men var det då så här, har de ställt några frågor senare, eller? Nej. Nej, det har bara varit som vanligt. Har ni märkt någon skillnad på hur det är att liksom bli sedd som kvinna eller man i samhället? Ja, gud. Oh my god. Verkligen. Det. Vad skulle ni vilja berätta? Män hälsar väldigt annorlunda på mig. Eller det var, någon gång det var en tjejkompis som hade sin pojkvän med sig som jag inte hade träffat innan. Och så hade vi liksom min andra tjejkompisar med. Och så skakade han liksom hand med dem och sa hej hej. Och sen när jag skulle sträcka fram där, han bara, det vill jag. Så började så ducka mig på ryggen typ. Jag bara, okej. Ja men verkligen. Jag bara, är det så det funkar i er värld? Men jag vet inte, annars har jag typ inte märkt så mycket. Men jag är också typ bara i queera kretsar. Så jag vet liksom inte hur det är så här. Love, har du sett eller märkt av någon skillnad? Jag har sett att tjejer pratar om killar och tvärtom. På ett annat sätt? Eller? Och Eller vadå? Vad menar du? Men, man pratar om varandra på olika sätt. Väldigt stereotypa sätt. Hur då? Berätta. Men killar är mer så här, hon hade så stora tuttar. Sånt där liksom. Guys being dudes. Medan tjejer pratar mer om så här känslor och han var så romantisk och han gav mig blommor och sådär. Du bara, han sitter och snackar om dina tuttar. Lite så. För det då, Laura? Alltså, väldigt mycket det här negativa, att man blir ju liksom objektifierad som kvinna av just män, tyvärr. Och jag blir så irriterad för många blir väldigt obekväma kring just att bli objektifierad. Men jag blir så här, ursäkta, va? Vem tror du att du är liksom? Alltså jag slår ju tillbaka liksom. Men sen en positiv grej som jag upplevde är när jag kom ut som liksom, Lola, att det var så många kvinnor som var så här, kom, vi lär dig våra hemligheter, kom så här. Jag bara,
Fan vad Så fint. ja, det är jättefint. Så Vad finns det då för hemligheter? men det kan jag inte säga. Det är så girls code. Det är systerskapet. Eller hur? Ja. Men allvarliga grejer. Då, typ då, att så här, gå hem sent på kvällen eller liksom, alltså sådana grejer. Jag är ju livrädd. Alltså, jag håller min handväska redo på att klappa till någon. Men alltså, så det har jag ju märkt väldigt tydligt. Att, Det har det. Just när man blir ju mer utsatt liksom, som kvinna för sånt, tyvärr. Så man har ju det bak i huvudet att så här, shit, nu är jag själv typ. Så jag brukar liksom prata med någon i telefonen eller så. Verkligen typ ta taxi själv eller om man går ute själv eller... Precis, ja. Så den biten har varit väldigt tufft liksom. Och jag blev ju inte så förvånad heller när jag kom ut som Lola, för att man har ju ändå sett på nyheter och hört sina vänner blivit utsatta för saker och ting och hur vanligt det är att män faktiskt alltså, objektifierar en kvinna och hur sjukt äckligt det är liksom. Så ja. Ja, så det... Men känner du att det har varit en skillnad? Jättestor skillnad. Ja. Alltså, för innan jag kom ut, alltså, det var inte så mycket sånt jag hade i bakhuvudet då liksom. Utan det var ju mer våga komma ut som trans typ liksom. Men jag var aldrig orolig förut att bli våldtagen som jag är nu idag liksom. Får man fråga, är du kille eller tjej? Nej. Nej. Love? Nej. Nej. Varför inte då? Det känns bara konstigt. Vad är det konstiga? Frågan i sig bara. Jag vet inte. Ja, nej men typ så här, varför bryr dig er? Alltså det är väl lite så, alltså för alla kvinnor ser ut på olika sätt och alla män ser olika ut på så här liksom, så det yttre behöver inte betyda någonting överhuvudtaget liksom. Så det är bara så här ytlig dum fråga kan jag känna. Men ni, Lola och Simon, ni har fått den här frågan, eller? Gud. Ja. Jag får den fortfarande ibland. Ja, det är så. Men vem är det som ställer den frågan? Det kan vara typ, det hände inte för alls länge sedan att så, någon påstod att jag var inne på fel toalett för att jag var inne på herrarnas för att de trodde att jag var tjej typ. Och jag bara så, nej, jag är på rätt ställe liksom. Och bara, oj förlåt typ. Så att det är väl så här. Vadå, hur var situationen? Det var någon som kom fram? Men så här, jag stod i toakön på en bar och så var det liksom en gubbe liksom bakom mig som bara så här, du är verkligen på rätt ställe typ. Och jag bara Men gud. ja, och då ville vara en jätteställ för att jag är mörkröst liksom. Så han skämdes för lite över det. Yeah, he better. Ja, exakt. Men så här, jag kan väl ändå typ så här förstå därför att typ så här, jag har långt hår, jag är kort, jag är liksom ganska androgyn. Så jag vill liksom inte så här jätteförvånad över att så här, folk kanske inte vet, men det är ju alltid lite så, jag vet inte, jag blir lite ställd av den frågan typ, för att jag känner inte dig. Nej, Ja. Men blir du ledsen av att få den frågan? Eller blir du så, va? Eller vad? Nej, alltså jag blir inte ledsen. Jag har liksom, för mig är det inte ett bekymmer att, liksom, att folk skulle undra det, för att så här, jag vet inte, jag bryr mig inte så mycket. Jag tyckte nog att det var mycket jobbigare när jag var yngre, för att då var liksom det enda jag ville bara att så folk skulle se mig som kille. Men du då, Lola? Du har fått den frågan också, eller? Ja, men precis, det har jag. Och det var mycket där i början. Alltså, jag hade ju inte långt hår i början. Alltså, this beauty took time. Så många var så här, okej, du har kort hår och så här. Och då var det väldigt många som bara, är du kille eller tjej? Och som du var inne på, det var jättejobbigt. För att jag ville ju att folk där och då skulle se mig som tjej. Och jag hamnade i en väldigt stor depression i ett år just kring den här sociala dysforin då, hur andra skådar den. Jag var mycket hemma och jag gick knappt till gymnasiet och så. Så var det en dag jag gick till gymnasiet. Jag pluggade teater då. Så kommer min teaterlärare Erik fram till mig och bara, Lola, hur är det? Hur mår du egentligen? Du har jättemycket frånvaro.
Och då sa jag det att så här, nej men jag är rädd för att folk inte ser mig som en kvinna. Och han bara, vem bryr sig? Det är inte ditt problem, det är deras. Och där och då så blev jag så här, shit, det är så sant liksom. Och det var ju just den stunden då jag var så här, jag måste sluta bry mig helt enkelt. För att om jag ska gå runt och bry mig om andra hela tiden så kommer det påverka mig. Nu idag så bryr jag mig inte på det sättet som andra. Utan alltså är det någon som bara, du får för en man, okej, tyck så då. Alltså jag bryr mig inte. Utan varför ska jag behöva bevisa för dig att jag är en kvinna? För att jag vet vem jag är liksom, och det står jag fast vid. Så, Men kan den här frågan typ bidra till könsdysfori? Alltså att man... Ja, det kan det ju. Får man säga så? Är liksom dysforin värre i vissa situationer än andra? Ja, men det skulle jag nog säga att den är. Alltså ibland kan jag känna över min röst typ att så här, shit, låter jag jättemacho nu typ så här. Så det är ibland som det liksom faller in just hur mörk min röst är eller hur maskulin den är. Men samtidigt är den så här, den tanken kommer in hit och ut dit liksom. Jag vill liksom inte låta någonting stoppa mig längre för att dysforin har ju stoppat mig så mycket förut liksom, och nu är jag här för att liksom leva livet till fullo liksom. Hur är det för dig? Kan det vara värre i vissa stunder än andra? Finns det någon situation? Det är väl mest när jag måste kolla på mig själv eller lyssna på mig själv. Jag fattar precis vad du menar. Ja. Det är så här. Rösten har varit en big deal för alla oss. Ja. Ja, det är det. Ja. Gud, ja, det var det för mig också. Har ni känt att ni måste vara liksom extra så feminina eller maskulina? Ja, verkligen. Ja, det är klart. Men så det var som att så, i alla fall för min del, att det kändes som att så, jag behövde liksom, överkompensera en typ eller lite så forcerad maskulinitet typ, för att så andra skulle se mig som kille. Eftersom så, jag fortfarande hade väl, liksom, ljus röst eller liksom, hade lite så babyface liksom. Men sen när man liksom nu när jag typ så passerar som man, så är jag mycket mer bekväm i att typ vara feminin eller så, att inte tänka på huruvida jag är maskulin eller feminin i mitt sätt, för att så I couldn't care less liksom. Yeah, right. Så att det är väl en Det är en process liksom. Hela. verkligen. Det är ju det. Skulle ni kunna ge några exempel på när ni har försökt vara så extra maskulina eller mer extra feminina? Ja, men typ hur man typ går, alltså sådana saker. Ja, gud, över på hur man ska gå. Ja, men typ, och så här, det fattar. finns helt sjuka liksom, videos på typ så 2010-talets YouTube, så här, how to walk like a man, how to pass like a man. Det Gud, känns vad som man att, kollar på har sånt. alla alltså. gjort det? Alla Jag tror att det är kollat. Jag tror typ att det är så vanligt. universell upplevelse för så folk som var liksom, eller som kom ut som trans under så 2010-talet liksom. Ja, man vill väl så här, passa in och så är det så här, shit, vad är det för regler jag har missat typ. Ja. Och du då, Lola, hur var det för dig? Alltså jag hade jättemycket smink. Alltså flera lager smink på mig förut. Jag hade ju så svårt att se på mig själv och titta på mig själv. Så jag liksom gömde mig bakom sminket. Så nu idag det är liksom lite mascara rouge och så. Och mycket inom just det här med vården, att jag behövde bevisa just för dem att jag är så säker, jag är en kvinna. Så jag gick dit med högklackat och var så här, hello, typ så här. Men det är inte egentligen den du är. Alltså, Nej, det, precis. Eller? Alltså att du vill ha massa smink och... Nej, eller? alltså jag är väl väldigt... Alltså, Kände du då att det var som att nu måste jag göra det? Mer precis, så? ja, för att så här, bli godkänd typ av just vården och det här liksom. Att bli godkänd. Ja. Alltså det låter så... Det låter så... Ja, men det är väl också bara så fundamentalt att bli taget på allvar liksom. För de, så här, de skriver ju det i ens journaler. Gör Liksom, det. så här, Ja. hur man typ presenterar sig själv och liksom, Precis. så, jag vet inte, övertygande man lever som liksom, det känner att man vill vara. Så att det är verkligen en grej. Ja. Vill
ni se mer av Tänk till så kan ni följa oss på TikTok, Insta och YouTube. Och vill ni höra mer av podden så finns vi där poddar finns. Har du ett ämne som du skulle vilja att vi tar upp i podden så får ni jättegärna DM oss på Instagram eller mejla tanktill@ur.se. Och tack så jättemycket för att ni lyssnar idag. Till nästa gång. Hej då! Den här podden görs av Tänk till och UR.